Ja, Fimpen, du satt hårt åt, men det blev 3 poäng till slut. Ja, det är alltid skönt att få 3 poäng. Jag tycker att matchen som sådan gör vi börjar väldigt dåligt. Första perioden är vi jättedåliga tycker jag, och vi förlorar närkamper och alldeles för krångliga. Det blir lite bättre i andra. Tredje tycker jag vi kontrollerar ganska bra. Ditt mål, kan du berätta om det? Ja, jag försöker bara skjuta på mål och få en blockering så att han tappar in det, men det är mål det också. Men det såg inte riktigt ut att hänga med där i första perioden. Vad var det ni åkte runt och tänkte på egentligen? Jag tycker vi börjar hyfsat bra första 2 minuter till powerplay kommer. Och då är det lätt att det blir, när det blir powerplay 5 minuter så är det lätt att man går ner i tempo och börjar krångla till det. Och sen följer det med ut hela perioden, och det tyckte jag gjorde nu. Vi är alldeles för krångliga och alldeles för dåliga i närkamperna, och det måste upp. Precis, men ni lyfte upp spelet i andra, började smälla på i närkamperna och ja, Södertälje verkade vika ner sig lite nästan. Ja, jag tyckte de krigade på rätt bra. I andra var det ganska jämnt, men det var en väldigt ryckig match. Det var mycket utvisningar, mycket boxplay, mycket powerplay. Det blir spelare som spelar powerplay som får vila lite och tvärtom. Så att, det är svårt matchat liksom. Så att, i tredje däremot tycker jag att vi kontrollerar matchen ganska bra. Och nu är det några dagars vila. Vad gör ni fram till nästa match mot Mora? Ja, det blir träna. Vi kommer väl säkert kolla lite video på matchen och så här. Sen, det är in och träna igen. Det gäller att träna upp sig. Vi ska vara som bäst när det är i april. Och 6 poäng efter 3 omgångar. Helt okej, eller hur? Ja, det är helt okej, men man vill hämta mer. Nej, men 3 poäng, det är 6 poäng är bra. Nu bara hoppas att vi kan få några segrar i rad här nu.